Tjena YouTube, det är dags för den tredje och sista videon när vi testar på Fox Breweries samarbete med Pinchos, deras tredje läsk Fizzy Bubblies. I föregående videos har vi testat salta hallon, vi har testat peachy och nu har då turen kommit till Fizzy Bubblies. Oops! Jag såg att det där var på väg. Jag var beredd. Eller? Vi ska i alla fall testa den här läsken. Vi ska testa den. De två innan vi har gjort. Hallonsalt. Och peach. Peachy har båda två varit riktigt, riktigt nice. Jag har stora förhoppningar på den här läsken. Att den också ska vara lika nice som de tidigare. Så kolla in videon hela vägen till... Fuck. Titta mitt hår. Vad fan har hänt med mitt hår? Hallå? Häng med så testar vi... Bubbly fizz, fizz, bubble, bubblis, fizzis, vad det nu heter. Nu kör vi! Okej. Fizzy Bubblies är den drink jag har druckit tveklöst mest av på Pinchos. Det är den som är favoriten också. Den jag har druckit mest av allt. Man kan blanda en egen alkoholvariant av den här, vilket jag brukar göra ganska ofta. Jag gjorde den även på ett klipp som vi har här på YouTube som var från i midsommar. Så har ni inte sett midsommarfesten som jag streamade ifrån och gjorde en highlight-video på här på YouTube. Checka in den videon här nedanför. Den är riktigt nice. Där blandar jag bland annat en som liknar den här. Nu kommer samarbetet mellan Fox och Pinchos. Vi testar den. Jag har stora förväntningar på den här läsken alltså. Som vanligt inte så där jättemycket kolsyra. Och jag älskar det. För att det blir så bubbligt med andra grejer. Nu ska det här vara en bubblis. Men ja, skitsamma. Den luktar lite. Ja. Alltså godisen som den här härstammar ifrån. Det är ju de här små blårosa läsk. Flaskorna som så här, när man stoppar dem i munnen så nästan känns det som att de bubblar. Det, av den anledningen heter de ju Fizzy Bubblies också. Och jag tror att de där flaskorna heter någonting med Fizzy. Det luktar ungefär som dem. Lite som en blandning av äpple, päron med lite citrusinslag. Vi smakar, får se. Okej. Precis det första som kommer. Då känner man självklart kolsyran som är det mesta annan läsk. Sen kommer den här lite. Den är lite märkligt att beskriva. Men när man äter de här godisflaskorna, om ni har ätit dem. Så har de en liten gräddig smak på något vis. Den är lite fyllig. Där man känner den bak i svalget. Den smaken kommer först. Sen kommer en blandning av lite päron, gröna äpplen typ. Citrusaktigt. Den smakar som en... De här flaskorna smakar mycket mer koncentrerad smak av de här. Läsken smakar som drinken. Den är supernice. Precis lika som med föregående drinkar läsk som jag pratade om. Man kan nog blanda den med starkare grejer. Men jag tror att den här, just Fizzy Bubblies, gör sig sämre att blanda med alkohol än vad de föregående skulle ha gjort antagligen. Den smakar som godisen men lite utspädd. Den har lite av det här fizzy i smaken också. Det känns lite som att kolsyran nästan bubblar mer fast den inte gör det. Men helt klart, som läsk är den helt fantastiskt god. Helt fantastiskt god. Den har inte lika intensiv smak som salta hallon och peachy har. Den är lite mer neutral i smaken. Men har ändå lite av det här fizzy.
Helt klart en värd att dricka. Helt klart värt att dricka. Som jag har sagt i tidigare klipp, jag fortsätter tjata om det. De är svåra att få tag i de här. Så vill man testa dem så se till att kolla varje gång ni är på ICA. Finns de där? Passa på att köpa för nästa gång kan det vara slut. Jaha. Riktigt, riktigt god. Riktigt god. Skulle jag gradera de här salta hallon, peachy och fizzy bubblies smakmässigt så tror jag att jag skulle faktiskt sätta peachy först, salta hallon och slutligen fizzy bubblies. Slutligen fizzy bubblies. Gillar de riktigt, riktigt mycket. Så Dirtwater Fox Brewery, tack för det här samarbetet med Pinchos. Precis som jag har sagt i föregående videos, jag har inte blivit sponsrad, jag har köpt dem här för mina egna pengar, så det är inte så att de har skickat dem här till mig eller någonting. Jag säger bara precis vad jag tycker om den utan påverkan av någon annan. Tusen tack för att ni har kollat allihopa. Alla som har sett de här, alla tre videoserna, ni är grymma. Testa på dem du också. Lämna jättegärna en kommentar vad du tycker om dem nedanför. Glöm inte att trycka på prenumerera och ringklockan. Prenumerera och ringklockan. Lämna jättegärna en tumme upp och en fin kommentar. Ta hand om er allihopa så ses vi i nästa video. Peace!